Skandal i Vesan. Hejsan, jag heter Helge Fossmo. Nu får ni sluta vara pojkar. Jag har... Och bli män. En livförsäkring på min... En film om synden, skulden och skotten i Knutby. Jag har varit en gris på många sätt. Syndens konsekvenser är död. Eller hem. Eller himmelen. Vägen hem, biopremiär 30 januari på Folkets Hus och Parkers digitala biografer.